återskapa det första hand från datorn och se hur husen har sett ut och uttolka den här miljön. Och de spåren som kommer på andra sidan, de ligger i slutet av den romerska tiden. Det är 300-400-talet efter Kristus och fram i det som vi arkeologer brukar kalla folkvandringstid. 500-600-tal. Så nu har vi på något sätt vandrat från vikingatiden och bakåt här. Och fått ytterligare pusselbitar i vårt jättepussel. Och i anslutning till att vi grävde på andra sidan så gjorde vi en liten metalldetektering uppe på den här kullen, för här var ingenting känt sedan tidigare. Tre fynd hittades. Större bronsbläck, förmodligen någon gammal kittel som man skulle smälta ner. En större spjutspets som sannolikt ligger i 400-500-talet efter Kristus. Och sen ett lite mer spektakulärt fynd. Jag trodde jag hade bilden kvar på. Vi ska se. Den då. Ett litet bronshuvud, så kallad maskbild. Från tiden strax innan Kristi födelse kan vi nog förmoda. Ett stort, ungefär som en mindre kupad hand. Ett gjutet föremål. Och ser man konsthistoriskt på det så vet vi att det hör hemma i en keltisk kulturkontext. En sam-europeisk kultursfär kan man säga, men det här troligtvis hör hemma i den västkeltiska sfären. Och det här är naturligtvis inget fynd som man hittar särskilt ofta. Det är unikt i sig. Typen av föremål och just den här tidens föremål finns naturligtvis, men för Blekinge är det något helt unikt också. Och då börjar man undra, hur har den här kullen passat in i det här kulturlandskapet under sin tid? Så den frågan har hängt i luften ända tills nu. Så när vi varit ute i åkermarkerna nu och tittat på vad magnetometerkartan kanske säger oss, så har vi också fått möjlighet att göra små schakt här uppe. Vad är det för en miljö som det här fyndet kommer i? Så det kan vi gå bort och titta lite grann i schakten på. Inga frågor? Nej. Jo. Varför har de lagt en stenmur? Det här är en stenmur som kommer till rätt så sent. Man ser att det fortsätter ner i det grustäckta området. Uppenbarligen, ja. Ja. Det kan vi ju förlåta. Det går för er. Det är ett stycke rövan som vi ska ha de tagit med sig den till dit. Ja, det är punkta. Man får kanske punkta. Man kan inte få en gåva. Vad du menar kunskapen att göra? Strax bakom här ser ni ett större stensättning som vi kallar det för. Med jämnstora stenar bland ekarna här. Och det är ofta så vi ser dem på de här höjdlägena. När vi kom hit nu och även fick hjälp av studenter från Södertörns högskola så gräver man rutor helt enkelt. Går ner till vi hittar arkeologiska strukturer och försöker förstå vad det rör sig om. Och i det här fallet så är det alltså en större stenlagd yta och det är även större stenar som markerar en gräns på den sidan och även på den här. I änden av det schaktet kommer förmodligen en ytterligare, i alla fall det är en grav tror vi. Det här vet vi inte riktigt var vi ska vända oss som exakt parallell, men det kan vara någon typ av stengrund. Det kan finnas olika typer av byggnader med rituellt läge som också är gravar på något sätt. Så att vi låter det vara lite osagt. Men det är spännande att kunna gå in i en fas med både arkeologin och kulturhistorien och ställa frågor och gå hem på sin kammare och fundera utan att förstöra någonting egentligen. Och där har vi aldrig riktigt varit arkeologin hittills. Så det är frågan var vi befinner oss. Vi har en del fynd från metallhantverk här uppe också. Men då är det bronsgjutning och slagg och utrunna bronser vi har här i en liten koncentration. I åkermarken nedanför så har vi också grävt och då hittar vi spåren efter den här omfattande boplatsen som finns på sydslutningen. Och då är vi tillbaka kring Kristi födelse och århundraden därefter. Och då är tanken att lämna över hudkaveln till Titti som föreslår grävningarna, exploateringsgrävningarna på andra sidan dalgången.